Hon har spelat många roller med bravur under sin långa karriär. Miss Finland, slagarstjärna, både hemma och utomlands. Och inte minst sitt eget ständigt glada jag. Kvällens gäst är Pirkko Mannola. Den som glade gläder andra, ingen kan väl något sådant andra. God och glas kan människan vara, därför jag vill alltid dela med mig. Dumt och låta små bekymmer få dig till att ändra ditt humör. Ja, den som alltid glade han och andra glädje gör. Säg mig vem tycker väl om en pessimist. Därför går jag omkring som en optimist. Det känns som varje dag mig nu ger allt mer och mer. Fördela glädje i liten glädje. Andra glädje, andra glädje.